Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nico Agriam. Jag ska gå igenom kodreringsreglerna. Okej? Två stycken i alla fall. Vi tänker så att härleda dem med att räkna argen på den här kvadraten då. Den här kvadraten har sidan A och B. Okej? Så den här är A och den här är B. Okay, så för den här gula så har vi A, multiplicerar med A, då har vi A upphöjt till 2. För den här röda här så har vi B multiplicerar med A, alltså är lika med AB. Den här är ju A multiplicerar med B, då är det ju AB. Och den här ju har vi, den här är B, basen är B och höjden är B också, så har vi B multiplicerar med B. Det är ju B upphöjt till 2. Det betyder att argen på en kvadrat är ju A plus B multiplicerat med A plus B. Eller A plus B upphöjt till 2. Okej, så argen på den är ju A upphöjt till 2. Är därmed 2AB. Är därmed B upphöjt till 2. Det är det första som vi ska. Den andra är, jag skriver här det första, har vi A plus B upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2 plus 2AB plus B upphöjt till 2. Den andra är ju A minus B. A minus B, det är också en kvadrat. Så om vi gör vår parentesmultiplikation så har vi den gånger den, så A upphöjt till 2, den gånger den, minus AB, och den gånger den, minus AB också, den gånger den, adderar B upphöjt till 2. Så har vi A upphöjt till 2, minus 2AB, adderar med B upphöjt till 2. Så om vi har A minus B upphöjt till 2, det här också, A minus B upphöjt till 2. Är lika med A upphöjt till 2, subtraher med 2AB, addera med B upphöjt till 2. Den här finns på din formelblad. Så du behöver inte kunna utantill, men det är bra att du vet hur man använder dem. Vi ska titta hur vi kan använda dem med exempel. Här är det ju. Då har vi x plus 3 i kvadrat. Det betyder att vi har, det här är vårt A. Och det här är vårt B. Så har vi A upphöjt till 2, kom ni ihåg? Så har vi X upphöjt till 2. Addera med 2 multiplicerar med A. Så vi har A som är X och B som är 3. Addera med 3 upphöjt till 2. Så har vi nu X upphöjt till 2. Addera med 6X. Addera med 9. Det är klart. Okej? Det finns kanske det här motståndet. Ah, jag gör det med parentesmultiplikation därför jag har lärt mig så bra med den här. Jo, då kan du väl göra det med parentesmultiplikation. Problemet bara är att det tar så lång tid. Okay? Som jag har sagt hela tiden, matematikerna de gillar inte att det blir komplicerat. Så de tycker att man kan förenkla saker och ting. Det här är vårt A igen och det här är vårt B. Så vi kan ta x upphöjt till 2, det är vårt A. Addera med 2 multiplicerar med A som är ju x denna gången. Multiplicera med 6, det är ju vårt B. Addera med 6 upphöjt till 2. Så nu är det jätteenkelt. Addera med 12x, addera med 36. Okej, vi fortsätter. Det här är ju x plus 4, parentes i kvadrat, då har vi, som sagt, det här är vårt A, det här är vårt B. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 2 multiplicerar med A som är x. Och sen B som är 4, addera med 4 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 8x, addera med 16. Det är inte så svårt, så länge du har lärt dig det formen om man säger så. Okej, den här då. Då har vi hela den här. Hela, inte bara x. Hela den här är vårt A. Och det här är vårt B.
Så vi gör exakt samma. Vi har 5x i kvadrat. Ja, de hör till varandra, så sätter vi in i parentes. Och därmed 2 multiplicerar med a som är 5x. Och därmed y som är vårt b. Sen vi har y upphöjt till 2, inte så mycket om det. Så 5 upphöjt till 2 är ju 25. Och sen x upphöjt till 2 är ju x upphöjt till 2. Och sen 2 gånger 5x i gånger i så har vi att därmed 10 x i. Och sen att därmed i upphöjt till 2. Det är inte så svårt. Okej, den här 0,5 är vårt a. Och hela den här är vårt b denna gången. Okay. Vi gör exakt samma som vi har gjort hittills. Så har vi 0,5 upphöjt till 2. Alltså a upphöjt till 2. Och därmed 2 multiplicerar med 0,5. Det är vårt a. Multiplicerar med 2x. Det är vårt b. Och därmed 2x i parentes upphöjt till 2. Därför de hör till varandra. Okay. Så har vi 0,25. Alltså 5 gånger 5 är 25, men vi har 2 decimaler. Och sen 2 gånger eller 4 multiplicerar med 0,5 eller halv så blir det väl 2x. Och därmed 4x upphöjt till 2. Vi ska prova med negativ emellan då. Vi ska prova det. Då har vi, det är vårt a och det är vårt b. Så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 2, vårt a är ju x, vårt b är ju 5. Multiplicerar, adderar med, inte multiplicerar nu mer, adderar med b upphöjt till 2, 5 upphöjt till 2. Så då har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 10x, adderar med 25. Okej, nästa. Då har vi 4 som är vårt a och b som är a. 3i som är vårt b. Så gör vi likadant också. Då har vi 4 upphöjt till 2. Subtraherar med 2. Multiplicerar med a är ju 4. Multiplicerar med 3i vårt b. Och sen adderar med 3i. Och sätter vi parentes upphöjt till 2 där för att de hör till varandra. Så har vi 16. Och sen vi har 8 multiplicerat med 3 är ju negativ. 24i menade jag. Och sen adderar med 9i upphöjt till 2. Alltså 3 upphöjt till 2 är ju 9. I upphöjt till 2 är ju i upphöjt till 2 eller i kvadrat. Lite till. Vi har ju, det är vårt a och det är vårt b. Så har vi 5x parentes i kvadrat. Därför de hör till varandra som jag har sagt innan. Subtraherar med 2. 2 förekommer hela tiden. Ni måste tänka på det. A är ju 5x. B är ju 6. Och sen addera med 6 upphöjt till 2. Så har vi 5 upphöjt till 2 är det 25 och sen x upphöjt till 2. Subtraherar med 30 och det är ju 60x. 5 gånger 6 är ju 30. Multiplicerar med 2 är ju 60. Eller 2 gånger 5 är ju 10. Multiplicerar med 6 är ju 60 fortfarande. Och därmed 36. Okej. Okay. Och den här då? Det är bara tal. Med kvadrater bara. Kvadraträtter menar jag. Vi gör exakt samma som vi har gjort innan. Det är vårt a. Och det är vårt b. Då har vi roten ur 12 upphöjt till 2. Okay. Subtraherar med 2 multiplicerar med roten ur 12. Multiplicerar med roten ur 3. Och sen adderar med roten ur 3 upphöjt till 2. Okay. I 1b, du har lärt dig att när du har roten ur så och du har en kvadrat så de tar varandra. Så du har bara 12 här. Och det är samma med den här också. Så har du plus 3 där.
Och det här är vårt problem då. Så har vi 2, subtraherar med 2, multiplicerar med roten ur 36. 12 multiplicerar med 3, 36. Så har vi 15, subtraherar med 2, multiplicerar med 6. Då har vi 15, subtraherar med 12. Då har vi 3. Som är svaret då. Okej? Okay. Så du har lärt dig kvadreringsreglerna nu. Det finns 2 som du måste lära dig hur man använder dem. Det är plus b parentes i kvadrat, sen a minus b parentes i kvadrat. Och om du känner dig bekväm nu så kan du gå tillbaka till sidan 25 till 28 och sen löser du uppgifterna 1097 till 1114. Och sen vi ses till nästa genomgång. Lycka till. Hej då.